Hur många av de adopterade barnen föddes under perioden 1975 till 79? Då tittar vi på 75 där, 76, 77, 78, 79. Det är fem stycken år. Och så sen ser jag här att om jag drar en horisontell linje från eh, 1000. Nu ska vi se om vi får till den. Det är lite svårt att dra när man inte har linjal utan använder platta. Så ser man ju det att för samtliga åren så ligger jag Bra mycket över 1000. Jag ligger, här har vi 1200. Som vi ser att jag ligger ju nästan Jag ligger ju över det också samtliga åren. Och om jag tar då fem år och multiplicerar med 1200. Så får jag 6000. Och jag ser att jag har kvar den här biten då. Så jag vet att antalet som totalt föddes då borde vara över 6000 och då är det enda alternativet som är rimligt alternativ D som är 6500.